Ja, hej då Micke. Hej då, tack hej då Micke. Micke fick nog. Ja, och gick hem. Nu går han hem. Efter bara en bana. Nej, nu får det räcka. Nu orkar jag inte sitta här och hulka mer. Det här ser äckligt ut. Rambo är död. Ja. Vilket är konstigt för att vi hade Unlimited Continues. Så jag vet inte hur han lyckades dö. Nej, men alltså... Hans konsol Red Ring är död. Nu har vi gått in i skills and perks. Vi kan ju nämna även att du fick inga poäng. Nej, tydligen fick jag inga poäng. Jag fick 260 eller någonting. Du fick inga poäng. Nej. Skills and perks. Här har vi träd. Skillträd. Vilken ska vi ta då? Hälsa behöver vi. Vi har inga skill points. Okej. Okay. Varför gick vi in det här då? Okej. Okay. Vänta förresten. Ja. I början, i förra avsnittet, förra veckans avsnitt, det var lite rörigt. Fick vi veta att nu får vi gå igenom hans soldatkarriär. Ja. Och vi har just tagit oss förbi Vietnam. Ja. Och vi fick veta att han joinade armén och krigade i Vietnam från det att han var 17 till att han var 19. Nej. Nej? Han joined the army vid 17. Ja. 19 års ålder var han i Vietnam. Okej, okay, så här är han 19. Ja. Här har vi 19-årig Rambo. Nej, det vi såg i förra veckan, det var 19-årig Rambo. Det där är ju typ Rambo 2. Vad har han för homosexuellt handspann på sig? Det är en smaragd. Ja, det ser jättegej ut. Ja. Och vad är det för fel med det? Han blir... Ja, nej, jag vet inte. Nej. Okej. Okay. Det kan ju komma någon och börja hångla med honom. In Vietnam, Rambo was a hero. Just det, nu har vi gått till Vietnam. Och då får vi se den här snygga, otroligt snygga karaktären. Hans utseende har vuxit på mig faktiskt. Nu! Kolla! Nu, Rambo! Nu har han post-traumatic stress disorder. Hur ska de lösa det här nu då, som vi körde här i co-op? Hur ska de lösa det här nu då, som han aldrig dödade någon i den här filmen? Han dödar inte någon i första. Jo, en helikopterpilot av olyckshändelse. Annars dödar han ingen. Kolla ögonen. Åh nej. Jag vill kolla på Rambo sen, alltså First Blood. Ja, jo, vi får göra det. Kan inte göra det. And so he pushed back. Du vet om att John Rambo dör i boken, va? I slutet? Mm. Ja. Vad heter boken? Inte First Blood. Nej. Och inte Rambo. Nej. Ledtråd. Jag kommer inte ihåg. Ja, men fan! Hur ska det här bli co-op nu? Eller kommer det bara vara att nej, alltså, det finns ett till hår? Det kommer en svart kille. Kolla, han kissar på sig! Det är ju rösterna och ljud. Eller så är han så jävla manlig att det är så där mycket han kommer. Ja, det är ju rösterna från filmen. Ja, filmerna. Är det. Ska vi börja? Har de alltså betalat pengar för att ha Rambo? Här kan du göra sensitivitet. Vad är det du som gjorde det nu? Jag vill ha sensitivitet. Vad lägger, sätter du din på då? Ska jag inverta? Blir du bättre då? Nej, jag tror nej, inte. Jag tror inte vänta nu, vänta nu. Har du, varför? Nu trycker jag uppåt och går det ner. Varför? Jag kan inte gå till start game. Nej. Är det en bugg? Eller är det en feature? Ja. What? Du har ju samma sensitivitet som jag har nu. Ja. Vi måste ha samma controller setting. Nej, jag ändrade också. Men jag kan inte gå på start game. Va? Kolla! Upp! Det är ganska tuff utmaning för den här lättaste svårighetsnivån. Resumé. Mm. Vad fan hände där? Vad tyckte du på paus eller? Nej. Nej, de ska raka honom! Nej! Mitt skägg! Men fy fan vad fult det är.
Nu ska vi se, QuickTime. Åh, nu! XBAY. Jaha. Nej, ska det vara fyra knappar? Det kan det inte vara. Nej, nej, nej. Inte samtidigt, inte samma. Men vem av oss spelar roll? Vem som av oss som... Det får vi se! Nej. Cold blood. Perfect fick jag. Nej. Jaha, ska man göra när det är mitt? När, ja, när cirkeln är sluten? Ja, nästan. Okej. Okay. Too late! Okej. Okay. Varför skrek jag för? Fan. Jag blev typ lite arg. För jävla spel. Fan vad jag är glad att inte vi har tittat upp det överhuvudtaget. Perfect. Nej men vad fan, Ludde? Vadå, jag gjorde ju good. Du fick ju till dig. Ja, men det är inte kul för mig. Vad fan, Ludde? Varför då? Jag vinner ju. Håll käften. Nu, åh, kniv. Nej. Han har inte dödat någon än, hörru. Nej, det har han inte. Det här kanske är hela den här banan. Ja. Nej, kom igen. Det kan är det quick time event i skogen hela? Jo, det var hela den här banan. Ja. Okej, okay. Enemies kill, noll. Det måste betyda att man har... Ja, gjort... du vann ju över mig här. Oj, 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 oj! Mm! Första som faktiskt ser ut som personen. För att det är ett foto. Är det? Ja, men det där är ju... Är du helt säker? Det där är inte gjort i data. I är data. Är du helt säker? Nej, det är jag inte. Han har jävligt stora öron. Cool hand you. Cool hand you. Cool hand you. Cool hand you. Och är på väg upp till rank 3. Oh, nära. Okej, okay. Så fortsätter vi. Nu, vad ska vi lägga skillen då? Cool hand get. Vad ska vi lägga skillen? Toughness. A cool hand is you. Jag vet inte. Wrath. Så vi får igen mer liv? Ja. Okej, okay. Jag går med på det. Ja, bra. Oj, nu blev han gul. Ja, back. Du, ja. Åh, oh, har vi låst upp nytt gevär? Ja, där har vi en pistol. Ja. Och där har vi en M16. Ja. What do you mean, John? 316. Hur går den här låten? For those who love the world, every man has an M16. Alltså, visst måste de ha vetat om att de hade världens skitspel när de gjorde det här? Eller vet man inte det? Jo, man vet. Ja. Utvecklare vet. Ja. Utvecklare vet bättre än någon annan bristen, ja, i deras spel. Ja, ja. Det är ingen utvecklare som tror att de har en smash hit. Nej, okej. Okay. Om de inte har en. 9 fall av 10 vet de exakt vad det är de håller på med. Mm. Och när de... Ja, men de har inte kunnat gjort bättre än så här. Nej. Det här är den budget och den tidsram. Med den budget och den tidsram och anlitade talanger så är det liksom det här de har kunnat åstadkomma. Är det quick time event när vi ska sy armen nu? Ja, han gjorde illa sin lilla arm där. Nej, men han kommer inte ihåg från filmen. Han ramlar i granen och sen syr han ju. Det var jättelänge sedan jag såg filmen. Ja, ja. Det är som att du får se filmen nu i och för sig. Ja. Men allvar. Han har inga ansiktsuttryck. Ja, just det. Hon kastas som en flicka. Förresten, såg du på... Förlåt, flickor. Ja. Såg du 50 Cent när han skulle kasta första baseballen? Ja. Ja. Fan, pinsamt. Ja. Hur kan han vara så dålig på att kasta boll? Ja, jag är så jävla nervös. Men han är ju fiddy. Ja, det spelar ingen roll. Vad är han nervös? Han står ju inför folk hela tiden. Ja. Jag känner kanske nervös för att han kastar som en sopa. Jag skulle också varit nervös om han kastar sådär. Men skulle jag inte gå med på att göra det där. Hörrni, googla 50 Cent pitch fail. Något sånt där. I don't want any more hurt. Han redan dödade piloten nu, va? Ja. But I didn't do anything. Make like a statue.
Make like a statue, säger de så? Ja. Okej. Okay. Nej, fan! Vilken tur att jag har dig då, för jag är ju så... Nej, fan! Vilken tur att du har mig! Nej! Jag vet inte var knapparna sitter. Än en gång så slåss han mot folk som har identiska hattar. Ja, det är ett tema. Jag förstår inte. Det kommer vara turbaner sen ju. Ja. Jag förstår Helva. Inte. Varför har alla samma hatt? Fy fan, det är så fult. Var jag mig i världen vänder har alla likadana hattar. Hörru, det är ju så fult. Han är död. Men alltså, är First Blood, är det ett quick time event hela det? Ja, jag sa det på skämt, men det är nog så. Och det är, jag förstår ju det. Nu får vi använda kniven. Miljöerna ser inte jättehemska ut. Stun or kill. Risk stunning cups or go for the easy kill. Perfect timing stun, early timing kill. Okej? Okay? Det är stan vi ska försöka. Okej? Okay? Fuck you. Jag go for the kill. Nej, för vi ska vara true original. Han dödade ju bara den där piloten, inga andra. Okej. Okay. Ja. Så i originalet så var han väldigt bra på att tajma quick time events. Early. Nej, jag gjorde perfekt. Jag trodde det skulle vara A som är exemplet. Nu dödade han honom, fast jag gjorde perfekt. Ja, ja, det är lugnt. Vad fan? Det är lugnt. Kom igen, det här är spännande. Herregud, vilket jävla spel. Too late. Fast då blev det inte döda. Då är det stann. Host. Ja, för jag fick ju perfekt. Så jag kanske skulle låta bli att trycka helt enkelt. Det var det här som stod på baksidan av spelet, att man fann den där kniven. Ja. Kolla, kolla vilket filter. Vad är det här? Jag är jättedålig på quick time events, märks det? Mm. Jag är bra på quick time events. Mm. Märks det? Det är spännande. Jag kan sitta och säga färgerna på knapparna. Herregud, vad är det här? Red. Referens till tidigare idag. Men vad är det för filter? Vad är det för konstigt? Fan! Early. Vad är det för konstigt filter, Ludde? Jag vet inte. Oj, oj, oj. Jure punkterar honom. Ja, fan också. Säkert achievement om man gör. Han är säkert... Vi har inte fått ett enda achievement. Nej, säkert en trebarnspappa det där. Som bara gör sitt jobb. Tyst nu. Jaha, okej. Okay. Alltså, har inte han hört att de andra har dött? Ah! Ja. Tommy! Alltså jag är alldeles för koncentrerad. Jag trodde inte jag skulle vara koncentrerad när jag spelade det här spelet. Jag trodde vi skulle sitta och snacka skit. Jag vill prata mer om 50 Cent. Ja. Men jag är så jävla koncentrerad. Jaha. Du typ gjorde det. Ja, jag kunde. Kolla vilka huggtänder han har. Men så där ser inte polisen ut i First Blood. Nej, men han, alltså... De hade inte råd med hans utseende. Han kostar för mycket. Har Sylvester Stallone spelat det här spelet? Nu blev det en shooter. Kolla, och så är det två. Men man, har du, vem är du? Vi måste komma jag på vem är du turkosa. Är. Jag är en turkosa. Någon lisar shots. Alltså, det är ju så att... Någon lethal shots. Ja, jag vet. Det är ju som så att ibland i tv-spel så vill man ha någon med i tv-spelet. Som man inte har råd med att ha. Ja. Som i nästa Zelda. Då ville de ju ha Link. Ja. Men han kostar för mycket. Så då... Då fick ta Lunk istället. Ja. Som typ ser ut som Link fast lite mer feminin. Du, jag orkar inte bry mig om någon lethal shot förresten. Inte, ska vi skita i det? Har du försökt göra det, eller? Ja. Vad är det då? Benet, eller? Nej. Jag har fått copkiller några gånger och så har jag fått dismembered.
Kolla barken, ganska snygg. Ja. HD-bark. Nähä. Där. Så här. Cupkiller. Ska jag ta han? Nu sitter vi koncentrerade igen. Shit! Man är grym på... Jag sköt av dem kepsen! Ja förresten, de har likadana kepsar allihopa. Men vad har de för kläder? De har ju så blå rockar. De är ju regnrockar eller något. Men gud vad bra, nej. Det känns lite som GoldenEye när man skjuter av dem hatten. Ja. Det känns bra. Stick upp huvudet. Perfect. Jam. Bra att vi skjuter samma. Jam. Ja, men jag vänster, du höger. Okej. Okay. Det är en regel. Perfect. Är du beredd? Jag är beredd. Fan, vi är dåliga på det här. Höger tar jag. Nu. För jag har min vavi. Vad fan! Nej. Nu då. Upp, upp, upp. Ah, shit. Höger tar jag nu, för min bad är. Jam. Jag med. Fan vad vi koncentrerar. Ska vi ta och få lite liv? Ja, 1, 2, 3. Alltså det är siktet. Skiter i att det är någonting i vägen. Siktet skiter i det. Jag försöker få siktet till höger om det de skyddar sig bakom. Men siktet går till vänster för att det är där de är. Ja. Siktet bryr sig inte om... Ha! Okej, vänster jag, höger du. Ja. Nu tar jag skydd. Ladda om. Jam. Perfekt. Jag sköt lite på den där som redan låg och död utifall. Vad fan har du för kläder? Åh, oh, jävla bazooka! Det kommer inte jag ihåg. Det kanske inte är exakt. Det kanske inte är exakt. Ja. Ja. Men här hade vi del 2 av vår genomspelning av Rambo The Video Game. Jag vet Tommy. Ja. Jag har fått ett till skill point. Jag hade vad vi köper för det skill pointet får vi se nästa vecka. Hej då!